nästa projekt. Det är inte min maskin. Den tillhör MJM Powersport, tror jag de heter, i Gällivare. Och de har frågat mig om jag kan modifiera den lite. Det fattas lite delar här. De har väl säkert skruvat bort så det ska gå lättare för mig. Den ska kortas, bandtunneln, typ, vad sa de, 10-15 cm. Någonting som blir bra. Och det är lite knepigare på en BRP än på en Arctic Cat som jag har gjort hittills. För att här är ju kylaren typ inbyggd i tunneln. Den är en del av tunneln. Jag har aldrig gett mig in på att göra det på en sån här, så det ska bli intressant att se hur jag ska gå tillväga. Jag har en idé i alla fall hur jag ska göra. För att kylaren är ju som... Övre delen av kylaren är tunneln, vad jag vet i alla fall. Och sen är det bara en bockad plåt, eller pressad plåt, som är limmad och, eller svetsad, eller vad det nu är, dit upp. Så, ja. Det här kommer bli bra. Det ser jag direkt. Det kommer bli hur bra som helst. Mange, om du tittar på det här, så jag uppskattar att du har tömt tanken. Eller om ni nu inte bara har tankat om den var tom, inte vet jag. Hur som helst så var det lite väl snålt, för jag kom inte ens upp på släpet hemma med den här, så jag har tankat 1/2 liter åt dig, men jag bjuder på den bensinen. En till sak jag kan tillägga förresten är att den här skotern har ingen regskylt. Det står typ 0 mil på mätaren på den. Den står på lappen i alla fall, en Lynx Commander 900 Ace. Den här maskinen kostar 230 000 spänn. Den är helt ny och det är inte min, så lite press känner man ändå att inte fucka upp det här nu. Titta där, jag ska trycka in här. Det var ganska lugnt det där. Det var ju den sämsta borren jag hade, tror jag. Men den här måste ju vara skitbra. Det ser bra ut.
fan. Så. Nemas problemas. Den här kylaren är ju svetsad runt och jag ser svetsen, den går här. Yttre svetsen, inre svetsen går just här. Och jag funderar på om jag inte, alltså jag måste ju nästan kapa den. Åtminstone så jag kommer där. Det är ganska mycket att korta. Alltså 170 mm. För jag vill kapa ut så jag får hela den här U-böjen. Så jag kan återanvända den. Här ser ni hur det ser ut här under. Här är alltså bandtunneln. Ja, det är en plåt i alla fall. Och den här övre plåten, det är alltså den som man ser från ovansidan. Och så är det en till plåt här. Ganska tunna aluminiumplåtar. Och de tillsammans blir de i kylaren och bandtunneln. Så går det en svets runt här. Och så en på insidan såklart. Och när man kortar en sån här, då måste man kapa av tunneln. Vars man nu väljer att så mycket ska vi korta den. Där kapar man av den. Sen måste man skära ut den här från den här biten. Så man får det här U-et tillbaka. Så att den är lös, den undre plåten alltså. Och sen ska man flytta in den. Så jag vill ju kapa den typ här. Kapa av tunneln rakt av här. Sen tar jag den här biten och så flyttar jag den fram. För då kommer den här biten flyttas typ så här långt fram. Så då kommer den passa perfekt hit. Ultra grade, det måste ju vara bra. Den här behöver inte bli helt rak, den här biten. Fan, går den här inte av alls. Så. Snyggt. 54. Den är så rak som den blir. Ja, nu är det ingen återvändo på det här projektet i alla fall. Nu måste jag kapa ut den här så jag får spara den delen. Det här borde bli lite intressant att se om jag orkar välta omkull den här nu. 333 kilo står det på sidan och nu är det minus bogey. Men jag tror det är torrvikt. Ja, den är ganska torr nu, vi har ju knappt inga vätskor i. Så, nu har jag kapat ur den här själva vändningen i kylaren från den här biten som jag kapade av där längst bak. Så nästa steg blir ju i så fall att få den här att passa så bra som möjligt här. Måste markera ut var den ska sitta, den blir typ här någonstans. Jag ska flytta fram den lite längre än vad den måste vara ifall man vill trimma till kanten eller om man vill korta den ännu mer. Så är inte kylaren hela vägen bak. Så jag sätter in den, den satt 3 cm in original. Jag vet inte om jag sätter den kanske 5 cm in, någonting sånt. Så nu är det en ganska kritisk del i det här för att jag får bara rondella i den här yttre plåten här. Det som ska bort från den.
för att den här ska passa. För att börja rondella igenom till den bakre, då måste jag börja svetsa igen det också. Och ja, det blir bara pannkaka av alltihop. Så man får ta sin tid och göra det rätt. Så här blir det att kapa. Därefter ner och så runt. Så man som följer svetsen rakt ner och så följer svetsen. Det är ingen idé att kapa av rakt här, säger inte jag det som. Eftersom att den här svetsen sitter hela vägen här. Så om du kapar av här får du ändå inte bort biten. Så jag låter den här svetsen låter jag vara här. Så kommer jag trimma till den här biten som ska hit istället. Bara lägga den ovanpå den här plåten. Det kommer bli bra det tror jag. Jag vill inte ha några grader kvar här i, för att då kan det ju bli kanske när jag svetsar att de bara som smälter loss och ramlar ner hit i, så är det massa skräp kvar i kylaren. Åker och sätter igen en termostat eller käkas under vattenpumpen eller någonting, så det måste vara rent. Så jag bara slipar, jag tog inte i här vars jag inte har behövt, lite grann i de här bara, men den här svetsen kommer gå. Sen går ju som den här utbuktningen där uppe, så då kommer jag inte svetsa någonting i den här plåten. Så det är väl typ runt här som det behövs, och sen i mitten här måste jag svetsa igen ett hål. Om jag bara sätter dit den här nu så här och svetsar fast den, då kan man ge sig fan på att det kommer läcka ut glykol i de här hålen här borta, för det går ingen svets här i mitten. Men det finns ett hål här som går in dit emellan. Så att jag måste svetsa igen det här hålet. Sen tror jag att jag ska slipa upp här lite. Någonstans här. Och lägga en sträng med svets här i också, för att ge som en extra försäkring. Att det inte ska läcka förbi hit. Allt aluminiumspån som är inne i kylaren nu, här inne i kanalerna, måste jag spola ut såklart. Så jag ska bara ta med vattenslangen, spola in, och om jag hade spolat från andra hållet, då hade ju bara vattnet runnit längs med botten av den här kanalen och ut. Så allt spån som sitter fast här uppe hade ju inte kommit ut. Så jag får spola in härifrån och så låter det rinna ut. Pinnfräs i en borrmaskin, det här kan ju vara en jävligt dum idé. Men det är färg nere i hålet här som jag hoppas på att jag kan få bort utan att behöva borra igenom. Oj, om det inte det där är nog rent så vet jag inte vad. En sak som jag kommer att tänka på nu, om jag nu svetsar in den här så här. Eftersom att jag har kapat de här bitarna bort härifrån innanför svetsen, så betyder det att den här glykolen som är här i, den kommer ju vara upp mot svetsen. Sätter jag dit den här biten, svetsar här, så finns det en viss risk att det kan läcka förbi här just in mot svetsen och ut där. Så jag ska slipa bort material där, här nere och även på den här i mitten här vars den möter, så jag kan svetsa igen det ordentligt. För glykol är en sån vätska som läcker minsta lilla chans den får till det, för att ja, det är varmt plus att den inte har någon ytspänning, så kan det läcka, då gör det. Den läcker lika lätt som luft.
Så. Den här filuren ska ju på plats någon gång också. Alltid rengöra tillsatsen innan man svetsar. Det är svårt att rengöra den efteråt. Jag har en liten idé av att om jag svetsar ovansidan här först, så om det är något vatten och skit kvar så hinner det ju kanske dunsta bort, för det kommer ju såklart rinna neråt. Så, den är svetsad hela nu. Ett tips om någon annan ska göra det här, som jag har stött på nu. Jag vill ju ha mycket ampere när jag svetsar så att jag får en ordentlig genombränning på det här. Det blir en fin svets och bra genombränning. Och det är ju det jag har kört på, men såklart när man svetsar så drar sig saker. Så nu har ju tunneln kommit hitåt ganska mycket. Det är ganska mycket att rikta på det här. Så gör jag det här en gång till så kommer jag förmodligen borra hål här, precis som det är original, och så kommer jag skruva fast någonting, ett grovt platt järn eller ett vinkeljärn är nog ännu bättre. Skruva fast på ovansidan, för den är inte i vägen när man svetsar då, men då kommer man spara ganska mycket arbete nu i efterhand. Eller kanske ett plattjärn som är så 200 brett. Det går den över här, då rör det här sig inte. Men ja, det är ju bara tunn aluminium, så det ska nog inte vara så svårt att rikta tills det ser nog bra ut. Det finns färdiga hål där och sen samma där uppe, så jag ska borra rätt igenom och så sätter jag skruv och mutter där nu, för jag har inga popknitar här för tillfället. Om man tar den här gamla delen som vi kapar bort, så håller man den emot. Får se nu, det vill vara typ svårt att hålla kameran fokusera på två saker. Alltså det är en ganska stor bit som måste riktas här. Så jag ska försöka rikta till det här så att det blir så bra som jag kan få det. Jag är ingen guru på plåtslageri direkt, men jag ska försöka mitt bästa och så får vi se hur det blir. Helt rakt får jag den inte. Jag har hållit på att värma, knacka den lite. Jag har haft en så här fyrkantstång i aluminium som jag har spänt fast hit. Och så har jag hållit på att rikta den mot den här. Men eftersom att han ska sätta fast ett bakljus hit. De här ska ju ha en båge som går här egentligen. Det ska vara någon packlåda och massa sådana grejer som inte de skulle ha nu tydligen. För det var ju gubbgrejer och det ska vi jobba bort. Tänkte jag att jag har ett vinkeljärn i aluminium som jag kan sätta hit. Så kapar jag den till längd så den sitter snyggt här. Skruvar den längs med och då borde det dra den här så att den blir ganska rak. Sätter jag skruvarna ganska tätt. För då får man, om vi sätter hit ett vinkeljärn, så ja, då får vi ju inte bara att det stadgar upp den, utan även att den det ger en möjlighet att stoppa dit ett bakljus på någon vettig plats. Då slipper jag kanske ha dem att ringa åt mig och säga sen att de har borrat hål igenom här och så sipprar det ut glykol
Och så måste jag ha tillbaka den och svetsa det. För jag har sagt åt dem att om det skulle läcka någonting, säg att den håller en vecka så börjar det läcka glykol någonstans. Då kommer de tillbaka så fixar jag det. För att jag lämnar inte ifrån mig grejer som jag inte är nöjd med. Så ja, innan jag kör någon leakdown-test och kollar att det är tätt så ska jag slipa till några svetsar här som har kommit igenom lite. Så jag ska slipa till det där. Men jag tänkte fixa det här först. Jag ska rikta och göra så att den ser bra ut. Sen kollar jag om det faktiskt håller tätt eller inte. Så jag har kapat till en bit av den här så att det är 45 graders vinklar så här för att det kanske ser snyggare ut. Så ska jag kantavkänna nu så jag får måtten rätt och så borra några hål hit i för skruvar. Så här blev den här. Det är, ja, kanske inte syns, men det är knappt ingen glipa. Enda stället vars det är en liten glipa är här i mitten vars jag inte har någon skruv. Ställer den på 50. Vad fan står det? Det är CMHG, just vad jag tänkte på. Ställer den på 50 sådana, den är på gula där nu. Vi ska inte redlina den här maskinen nu. Och den var där i 20 minuter så innan jag tar en siesta. Någonting läcker. Nu är det, jag satte upp den till 50, nu är den nere på 15 ungefär. Det har gått nästan, ja, kan det ha gått 45 minuter nu. Men en sak jag måste säga är att den här leakdown-testaren har jag haft problem med förut. Jag tror det var med i den här videon när jag byggde en Minarelli AM6-motor. Så hade jag problem och den läckte i den här konan och ja, den läckte på lite olika ställen den här. Jag tätade den så gott jag kunde men jag fick den aldrig att hålla tätt i AM6-motorn. Så det kan vara mätaren som läcker. Det är så himla litet, men jag ska försöka istället för vakuum. Ska se om jag kan på något sätt få tryck istället i systemet. Och så ska jag kolla med vatten bak på kylen. Jag sprutar på från någon sån här blomspruta. Och se om det bubblar någonstans. Nu har jag mullemeckat ihop den här trycklyftslangen som går till en liten bensinslang som passade perfekt hit i. Den går in i expansionskärlet och in i röret som går iväg till slangen som sen går ner i kylaren. Så då kan jag köra trycklyft direkt på. Och så har jag en kulventil här, eller kulventil, en liten bensinkran från en gräsklippare tror jag det är. Den här slangen här har jag använt förut med ett Y-kors för att köra rotgas i tyggsvetsen. Så jag råkade ha den. Och om jag nu kör igång det här. Så vi kör tryck in i systemet. Nu blir det ju inget tryck för det är inte tätt där borta, men jag får in luft. Så har jag gått runt med vatten här. Det kanske bara bländar. Så kanske. Här. Just där bubblar det. Så det var ju som jag anade att det skulle läcka längs kanten här. Jag tror det är så i alla fall. Eller så är det bara rakt ut där. I vilket fall så ska jag slipa ner lite här. Jag vill inte bara fortsätta svetsa här och försöka lappa ihop, utan jag slipar bort här och så lägger jag en ny svets istället. Kanske gå lite längre upp också så att det riktigt smälter ihop.
Så, det är nu morgonen därefter. Jag kom hit efter middagen igår. Klockan var typ kanske, jag tror det var 6 på kvällen. Och jag har varit härifrån först nästan vid midnatt. Hållit på att köra den här leakdown-testen som ligger där på andra sidan. Och så konstatera att det är läckor. Köra tryck i systemet istället. Eller ja, flöda i alla fall med luft igenom. Försöka hitta dem. Och de är så små de här läckagen. Så det tar 10 minuter kanske att hitta ett läckage. Och så fixar man det. Då fanns det ett till. Jag har fått svetsa på mer här uppe. Slipa bort och inte bara svetsa ovanpå utan slipa bort, svetsa. Blir det skit i svetsen igen. Slipa bort, svetsa igen. Det här uppe har det varit. Här har det varit. Och så där nere har det varit. Just vid de här fabrikssvetsarna. Men hur som helst så vägrar jag ge upp för jag är alldeles för envis för det. Jag hade hållit på fast en vecka om det behövdes. Jag har ställt den här på 15 igår. Och den står på 15 idag. Den har varit över hela natten. Och det har inte läckt ut. Så nu kör vi på det här. Nu sätter vi ihop det här aset så får vi se om det håller tätt för glykol under tryck och när det är varmt. Jag har värmt svetsarna med blåslampa. Och det har inte sjunkit ändå. Man kan göra så för om det finns något litet hål någonstans som öppnar upp sig först när det blir varmt. Det finns säkert något smidigare sätt att göra det här på än så som jag gör det, men jag gör det här så sällan så jag har inte direkt någon rutin för hur jag ska stoppa i en bogey. Man får alltså brottas med de här, men det är tur att det finns en bil här. Så att det är ett spännband dit så kan man dra bogen bakåt. Som sagt finns det säkert något bättre sätt, men inte någonting som jag vet om. Det var ju lite oklart hur det skulle göras här också. Inte för mig, inte för min del. Men hur de ska göra sen, om de ska bort med färgen och lacka om på nytt. Eller om de ska ha ett dekalkit eller vad de ska göra. Och får jag välja, då hade ni ju satt i ett dekalkit hit på med Petson och Findus tema. Och så får det vara en muckla här som håller i en tiggsvets. Ja, alltså handtaget. Det hade varit det bästa. Helt klart, utan tvekan. Jag håller på att fylla på glykol. Kör med den här samma leakdown-testaren. Om man sätter en slang här ner i glykoldunken. Så när man har byggt vakuum i systemet öppnar man kranen här bara. Då suger den upp glykolen från dunken och kör in det i systemet. Så det är det jag håller på med nu. Fast jag har varit över maxnivån flera gånger, så får man släppa av och så får det sjunka efter. Några minuter. Det är 72 grader kylvätsketemperatur. Och jag känner här att det är, man bränner sig nästan av att hålla handen här. Och ja, det verkar hålla helt tätt. Det har inte kommit en droppe ännu. Så nu kör vi in, gör de sista måttarna på bandtunneln och så skruvar vi ihop den och skickar iväg den. Jag har varit i telefon med ägaren och han ville ha någonting typ sånt här när den är färdig. Han skulle göra bågen och förstärkningarna själv. Så jag ska kapa till här på tunneln neråt så här. Ska designa till någonting där och ja, kapa av helt enkelt på båda sidorna.
Jag var aldrig riktigt nöjd med de här brickorna jag satte hit. Det är sådana som jag hade redan i en påse, de är i plast. Så jag har svarvat några i aluminium. Jag tror det är 6082 T6, det kan vara 7075. Jag hade inte märkt upp den stången. Men de här viker sig bara, de buktar som ut när man drar åt grejerna. Så jag ska byta. Nu är det nog bara att städa ihop, kolla med ägaren att han är nöjd och sen får den här bege sig till Gällivare. Så där, nu får jag anse att den här är klar att levereras. Ägaren är informerad, han är skitnöjd, han kommer att hämta den idag vid lunchtid. Och det är nu dagen efter från när jag jobbade på den sist, det var igår kväll och höll på. Så här ser det ut från sidan. 155 mm har jag kapat, då blir det så här. Så det är ju perfekt på en Lynx Commander, det är just här man behöver. Att det inte ska hänga sig när man stråkör eller när man gör rullevändningar. Då vill man inte bromsas av tunneln. Det tycker inte ungarna är kul heller om de sitter bak i en sån här pulka. Och så får de inte se när man gör rullevändningar framför. Hur kul är det? Och sen vill jag rikta ett tack till MJM Powersports i Gällivare som ger mig det förtroendet att kapa isär och svetsa och bygga om en maskin med 0 mil på mätaren som kostar 250 000 nästan. Nu kanske inte det inköpspriset de har, men den är fortfarande värd så mycket pengar. Så det är nog inte... De skickar inte iväg såna här grejer kanske till vem som helst. Så man får ju känna sig lite speciell på ett bra sätt, antar jag. Jag tror att det här är nog världens första 2024 Lynx Commander 900 Ace Turbo som är shorty. Jag tror inte om det ens finns någon Commander som någon har byggt till shorty. Jag vet inte om folk gör sånt. Jag har aldrig sett någon i alla fall. Så det känns ju lite speciellt. Har man byggt den första